aktions besvär. Ända tills hon sa jag har inget behov av intellektuella snobbar. Och han stod som ett fån när hon gick därifrån på orden som kom från hennes läppar. Det ska vara en riktig man i år, en med kraft i skägg och stubbat hår. Det ska vara en riktig man i år. Det ska vara kvinna som gör kläderna, som gör mannen, som gör kvinnan på smällen. Med en modetidning i högsta hugg, en Jean Paul Gaultier special. Gick han till auktion, klippte av sin lugg, köpte skinnjacka och betalade dyrt för några videos med Tom Selleck, där det visades klart hur en man skulle vara om han och kvinnan vill ha äkta kärlek. Det ska vara en riktig man i år, en med kraftig skäggväxt och stubbat hår. Det ska vara kanske var en riktig man när han kom omkring. Och han tänkte nu kanske hon stannar kvar, ända tills hon sa jag har inget behov av några blåsta machokarar. Så nu står han där tyngd av sina besvär och vet inte hur han ska vara. Ska det vara en riktig man i år, en med kraftig skäggväxt och stubbat hår?